Hej, välkommen till en ny video och en ny vlogg. Det här var väldigt länge sedan, det var en månad sedan eller mer än en månad sedan. Det var inte igår. Hur har ni det? Hur har erat 2023 varit hittills? Jag kan säga att mitt har varit både bra och dåligt. Jag tänkte att jag äntligen skulle filma lite av min dag, göra en vlogg. Jag kände att det var dags för det. Det har ändrats ganska mycket i mina rutiner nu sen jag vloggade senast. Bland annat så har jag börjat dricka grön juice på morgonen. Dock så glömde jag en väldigt viktig ingrediens i denna. Jag gjorde den igår, vilket jag kom på när jag var klar. Och jag var kul. Inte konstigt att det blev så lite som det blev. Men jag glömde gurka. Det måste man ha i. Och jag glömde det helt. Jag vet inte, jag har sett så himla mycket på TikTok. Att man dricker grön juice. Så vad heter det på svenska? Uppsfyllnaden på magen, så får man inte det. Jag vet inte om jag tror på det. Men jag kör på det. Så det dricker jag varje morgon innan jag äter någon frukost. Nu tänkte jag att jag skulle dricka denna samtidigt som jag plattar mitt hår. Något som också har ändrats sen sist, så har jag färgat mitt hår. Innan var jag väldigt mycket mörkare. Nu är jag tillbaka till mycket ljusare. Så att det känns jättebra. Jag är så nöjd. Jag var hos frisören. Jag var där i torsdags. Och idag är det onsdag. 8 februari. Om någon undrar det. Så är det dagens datum. Så jag ska ta och platta mitt hår. Jag duschade det i måndags. Och jag somnade med blött hår. Jag duschade vid 11 på kvällen. Jag gjorde det efter min gymnastikträning, så att det är väldigt vågigt. Man ser så här bak. Så jag tänkte jag skulle platta det nu. Så det blir det första jag ska göra. Sen har jag även inte bäddat min säng här, och det vill jag göra också direkt. Sen mina planer för idag. Så ska jag till stan vid 12:30, så ska jag äta där med mormor och mormors syster. Vi ska äta kebab. Alltså jag har inte ätit kebab på, mer än ett år. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me on now. Nu har jag fått på mig kläder också, och som ni såg så sminkar jag mig, så att jag är redo att gå ut. Det här blev min outfit för idag. Jag har en vit t-shirt och denna koftan, och sen dessa blåa jeansen. Det är sol ute, så jag kände att svart, no. Känner jag vill ha lite färgglatt. Sen är ju dock min jacka svart. Och jag vet inte vilka skor jag ska ha än. Jag funderar på mina Uggs. Och de är självklart svarta. Det är lite snö kvar. Det snöade i fredags. Och idag är det ju onsdag. Men det har varit minusgrader, så det har varit kvar så här länge. Ändå det har varit sol några dagar också. Men vi får se vad jag väljer. Det beror på om det är halt. Men ja. Så detta är outfiten för dagen. Körde på ganska mycket smycken också. Jag kände verkligen för att klä upp mig, för att jag gör det så sällan nu.
Sängen, även den, är bäddad. Så, yes. Jag ska också ha mina solglasögon. Alltså jag har inte haft dem på så länge. Så jag är så taggad. Så, när jag lämnade bilen senast i måndags kväll så fick jag skrapa innan jag körde iväg hemifrån. Därför satte jag på denna när jag kom hem vid 10:30 tiden. Så ja, den behövs inte längre. Nu är jag då på väg till mormor. Vi bestämde att jag kör till dem och sen går vi till stan därifrån. Så jag ska köra till mormor och parkera bilen där. Slipper också betala parkering. Det är väldigt skönt att slippa betala parkering. Nu är detta dagen efter. Filmandet igår gick inte särskilt bra. Jag vet inte vad som hände, men jag filmade inget på stan. Och sen när jag kom hem så var jag bara så himla trött. Och jag vet inte. Jag ville inte filma någonting mer, helt enkelt. Så att ja, nu tar vi det till dagen efter. Och idag är det då 9 februari. Nu är det mycket som har hänt. I morse så satte jag larm på 7:30 av en stor anledning. En elektriker skulle komma hit mellan klockan 8 och 12. För att installera TV. Inte installera, men mer liksom få upp den på väggen. Så jag är superglad. Nu ska jag då göra, jag tycker sånt här är jättekul. Att liksom, nu var det ju han som installerade, det kunde jag gjort själv. Men, så är det. Nu ska jag i alla fall fixa och logga in på allting på TVn. Installera det som inte finns som jag vill ha. Och sen ska jag ta och titta lite på TV kanske. Nu har jag fått på mig lite kläder för att jag ska nämligen till stan och fixa mina naglar. Jag fick det i födelsedagspresent av min farmor att fixa naglarna och jag har inte gjort det än. Och jag fyller i augusti. Jag gillar inte att fixa naglarna. Eller alltså, det gör jag, men jag tycker det är så himla stelt. Jag gillar inte att gå dit själv och sitta där. Jag tycker sånt är jättejobbigt. Så det är därför jag inte gjort det. Så nu ska jag fixa naglarna tillsammans med farmor. Så jag ska åka in till stan med farmor. Men jag är också jätteglad för att dessa jeansen som jag har på mig nu, som ni kan se, dessa är helt sprillans nya. Jag provade dem igår och de passade. Alltså, titta vad de snygga de är också. De är väldigt annorlunda för det finns ingen knapp och gylf här, utan man knäpper upp dem vid sidan. Titta vad snyggt, och de var väldigt vida. Det är ingenting jag har innan. Så är mina Jordans och denna fila hoodie. Jag tycker att det är snyggt när det är rött här. Så har jag röda skor. Jag tänkte jag skulle sminka mig också. Men som ni kan se så har jag inte gjort det. Jag fastnade med att kolla på The Watcher. Rekommenderar 100%. Jag tycker den är jätteintressant. Jättebra. Spännande. Jag fastnade i den. Jag vill bara fortsätta kolla hela tiden. Så nu har jag kommit hem som ni kan se. Och så här blev naglarna. Så ja, den här färgen körde jag på. Det är skimrigt vitt. Och sen här är det lite glitter. På söndag. Vill du att komma upp i söndags? Som ni har sett nu så har jag kollat på The Watcher. Och jag är självklart fortfarande i sängen. Jag har typ ganska precis kollat det. Och nu kollar jag på, som jag har sett, familjen Torsgården. Något som jag har börjat med också nu i, jag börjar med det, ja nu i februari, är att dricka den här flaskan, 2 stycken sådana här, med vatten varje dag. Så att jag får i mig vatten. Jag känner att jag dricker lite, alltså jag dricker inte alldeles för lite vatten. Jag bara dricker inte tillräckligt. Känner jag att jag säger mig 2 sådana här om dagen är väldigt bra. Så det håller jag också på med. Har knappt druckit någonting idag. Den här är full. Och det är min första flaska. Så att nu ska jag sluta kolla på tvn. Jag ska äta hos farmor och farfar. De farmor har gjort kålpudding. Jag kom också på att jag inte har någon grön juice till imorgon. Som jag sa i början av videon så håller jag på att dricka grön juice. Det första jag gör på morgonen. Och nu har jag ingen färdig. När jag gör den så blir det 3 stycken. Nu har jag dock inga glas kvar. Av de som jag använder. De är så här stora glas. Så att nu får jag ta några andra glas. Men jag ska i alla fall göra det. Så vad jag har i är
gurka som jag glömde att göra i förra satsen, som jag sa. Så nu har jag gurka, en citron. Jag brukar ta, jag tar en och en halv gurka, så det är väldigt mycket gurka, men det är bra. Så har jag ingefära, typ så här mycket ska jag ta, så det blir alltid olika. Två apelsiner som jag har, gud jag börjar skaka. Spenat, det är ju det som gör att det blir grönt. Och sist men inte minst har jag ananas. Jag orkar inte köpa en hel ananas. Jag tycker väl att det här borde gå lika bra. Detta är dock krossad ananas. Jag råkade köpa krossad ananas, men det funkar ju lika bra när det är en smoothie. Så, eller juice. Så, jag ska blanda ihop detta. I need feeling like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints in a hard to see. Right on the you cry, and I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see, 'cause the pain is in my eyes. Feels like I could break it any moment. Shatter your insides. If you feel my mind, call me all night long. Try to give you hints in a hard to see. Right on the line, no. Nu är jag äntligen klar med att göra den där juicen. Klockan är 19:56. Och klockan 8 skulle jag börja se på Vargens värld, för det är torsdag. Men jag har hållit på här och jag vill inte springa upp till tvn och sådär. Så jag får bara börja kolla på det när jag känner, när jag är redo. Det är ju bara att starta från början. Så jag är klar nu. Jag ska ju då som sagt kolla på Vargens värld. Jag tänkte faktiskt att jag skulle unna mig någonting och äta till. Något litet gott, lite sådär. I och med att jag har min nya tv och så en invigning av min tv. Jag vet dock inte vad jag har. Jag är sugen på glass, men jag vet inte vad för glass. Sen är jag också sugen på chips. Nu är jag tillbaka i sängen och det blev Annas pepparkaksglass. Jag har inte ätit upp den och jag var väldigt sugen på någon gräddglass. Jag hade vattenmelon, fast den är väldigt gammal, så jag tror jag ska slänga den. Sen smultron, laktosfri glass, hallonsorbet också. Så att det fick bli det. Och sen så hittade jag också kolasnittar, har jag här uppe på, som jag hittade Dumle kolasnittar. Så jag blev väldigt sugen på det när jag hittade den, så att det fick det bli också. Och sen har jag då som sagt mitt vatten här bredvid mig. Nu ska jag lyckas sätta på Vargens värld på tvn. Jag tänkte att jag skulle avsluta videon nu. Jag känner att jag har fått ut vad jag ville av denna dagen. Och då känner att det inte finns något mer för mig att uppdatera er om från denna dagen. Jag kommer bara ligga i sängen och kolla på olika grejer. Så det är inte jättemycket som är intressant för er att kolla på. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon, så får du kolla in min nästa video.